Hur var den svenska jazzgenerationen på 50-talet? Om jag skulle översätta den till hur vi är. Ja. Jag tror att de var exakt likadana. Jazzmusiker är alltid detsamma, tycker jag. Ingen större skillnad. Vi är samma personer. Det är dags äntligen för lite musik. Det med Glenn Miller, det är att det inte bara Ulf och jag som har den här personliga feelingen, den personliga känslan till Glenn Miller. Det är inte bara vi som gör Glenn Miller. Det är många som får chans där och spela. Det är bra att det finns, måste jag säga. Den atmosfären som finns där, den kontakten man har med publiken, den går inte att jämföra med något annat ställe i Sverige. Om jag ska överdriva lite, nej, överdriva inte alls. Det blir, tror jag, bäst musik här också, eftersom det är så tätt. Eftersom det är lite, jag kan säga, gamla stilen, som är för små jazzklubbar där musiken växer. Vi har så otroligt många bra musiker i det här landet. Tänk på Peter Asplund eller Karin Hammar eller vilka du vill. Det finns så många som helst. Elin Larsson, jag missar 100 stycken. Jag tror att det kommer bli en gyllene tid för livemusik och improvisationsmusik. Mycket mer än vad det är nu. Jag tror att det kommer att utvecklas positivt. Halvår, två år, om 10 år, men snart kommer folk börja lyssna på kvalitetsmusik mer och mer. Jag är helt övertygad om det. Det har aldrig funnits så många musiker som det gör nu. Unga musiker. De är väldigt duktiga, måste jag säga. Jag hoppas att det skulle kunna vara möjligt att få till en ny gyllene tid för jazzen. Det är inte ett problem, tycker jag, att det uppstår nya grenar, utan det är bara att det finns inte en homogen jazzmusik nu. Vi kan inte återskapa det som var, men vi kan skapa något nytt, och jag tror att vi är på en väldigt god väg. Alla säger ja, det är inte bra, det är dåligt och neråt. Men det säger alla, säger de flesta, alltid. Alltid är det, går det så. Och det förstår jag inte riktigt, för att det är inte så. Jag tycker att det har varit en uppgång. Vi har aldrig sett så mycket unga, nya musiker som det är nu.